Det var en man som kom hem efter jobbet. Kom in i rummet och träffade sin fru. Idag, sa han, vill jag höra en positiv och en negativ nyhet. Frugan tittade på honom en lång stund och så sa hon: du har större än dina bröder. Nu är det dags för fredagsfrexen. Det var mamman som hälsade på sin nygifta dotter. När hon kom in i rummet så ligger dottern spritt språngande naken i soffan. Så här. Hon blev helt chockad. Vad gör du, sa hon. Jag ligger här i min nya kärleksdräkt. Kärleksdräkt? Ja. Det gör jag faktiskt. Jag väntar på min man. Jaha, sa mamman. Det är nya tider nu. Och sen när hon kom hem så tänkte hon, om jag skulle prova det, för det är ju ingen fart i gubben längre. Så hon klädde av sig spritsbånga naken och så la hon sig i soffan. Och rätt för det så öppnade han och kom in. Och han bara tittade, vad är detta, sa han. Det är min nya kärleksdräkt, sa hon. Jaha, sa han, den behöver strykas. Förresten, vad blir det för mat idag?